Hej, ni tittar på Uppdrag Mat. Idag ska jag med in på den granskande journalistiken. Jag ska försöka hitta Sveriges sämsta hemmakock. Och för att få hjälp med det har jag tagit in en riktig expert. Det här är ingen lek. När man ska konfrontera någon som lagar så förbannat dålig mat så gäller det att vara skärpt. Nu ska jag ut på en liten resa. Du stannar hemma. Men i slutet så kanske vi får se lite mer av dig. Kanske. Jag är tyvärr en liksom glättig person, kanske en pajas. Tror du verkligen att jag har det i mig? Jag är inte helt säker på det. Idag ska vi konfrontera tre av Sveriges sämsta hemmakockar. Personer som tycker om att laga mat, som tror att de är bra på det, men som i själva verket är usla. Jag fick in hundratals tips från er och valde ut de tre värsta. Först ut är Hässleholmstjejen Tanja som enligt trovärdiga källor är usel på att få ihop smakerna. Hej, jag heter Tanja och jag är 21 år gammal och jag är en av Sveriges sämsta hemmakockar. Det går rykten i stan här om att du är en riktigt dålig hemmakock. Mm. Eller tycker du själv att du är bra? Ja, det är en stund om. Innan jag sätter dig på prov här så tänkte jag att du ska få visa upp en rätt som representerar din matlagning lite grann. Oj. Taco äggröra. Här har vi fiskbullar. Reglerna är enkla. Deltagarnas utmaning är att laga en hemmagjord pasta efter recept och göra en helt improviserad sås till. De kommer övervakas av en av Sveriges bästa pastakockar, Laura Marino, som fick reagera på matlagningen i efterhand. Välkommen in. Tack. Tankar, idéer? Blankt. Det ekar så tomt in i huvudet. Nu ska jag laga en skaldjurspasta. Vet du vad, Tanja? Nej. Du vet inte? Nej. Okej, scenen. Den är din. Jag tror det var en bunke som att man ska göra det i en bunke. I en bunke. Höllmjölet i en bunke. Man kan väl inte göra en deg till en bunke? Förstod hon inte vad bunke var, eller? Ja. Nu är det då en och en halv äggula. En halv. Titta! Och så skulle jag bara knåda. Oj, det är någon sorts ilska. Men då ska den alltså plasta in den lite. Men då börjar jag bara med att steka lite saker. Fryst hackad gul lök. Varför ska man ha fryst hackad lök? Man kan väl hacka en vanlig lök? Med grädde här. Mm. Jag har problem med att veta vilken ordning jag ska sätta in sakerna i. Nu kommer matlagningsvinet då. Mm. Jag hade haft i vinet innan jag hade haft i grädden. Du vill ju inte ha en rå smak av vin. Och det är nu tomaterna kommer i. Parmesan. Mycket. Alltså, alla älskar ost. Parmesan och skaldjur går ju inte hand i hand. Vad är det den här pastan ska smaka? Jag förstår inte. Vilken härlig färg. Nu svävar jag på moln. Nej, men titta. Det ser ut som ett land. Exakt. Eller kontinenten Afrika. Nu blir det med Polen här, va? Men du, det här ser dunder ut. Det är kanon. Men gud, såsen. Ja, det jag kände. Men gud. Ja, de här redan kokta musslorna du har haft i, de här luktar inte hallon. De är nog klara nu. Det känns som att komma in till ett nymålat hus ungefär. Ja. Att man känner att det här är inte hälsosamt att andas in. Nu var jag hård igen, förlåt. Ja, nej, alltså det är ju ingen sås. Allting är ju ej katastrof. Ja, ord var överflödiga. Jag visste det, Tanja visste det och ni förstår det. Det finns helt enkelt inga ord för hur den där pastan smakade. Oj, det här blev lite knasigt. Här sitter jag och redigerar det avsnittet som ni just nu kollar på. Det är jag från framtiden som pratar. Jag ville bara informera om att vår sponsor till det här avsnittet, det är Mastercard. Och de flesta har ju Mastercard här på sitt bankkort som är lite logga. Och de som har det vet att det hjälper en att betala säkert och smidigt på internet. Jag tänkte visa er hur man gör eftersom att
det är sånt som kompenserar. Man utbyter tjänster med varandra och Mastercard och ni är mina kompisar. Så jag ska visa hur det funkar. Så just nu är jag till exempel väldigt, väldigt hungrig. Så om jag går in på onlinepizza här för att beställa mat, så väljer jag en pizzeria och bestämmer pizza till mig och min fotograf. Och sen går jag ner här, fyller i mina uppgifter, sparar dem och nu är pizzan beställd. Det är ett säkert sätt att betala på. Och nästa gång jag beställer på onlinepizza behöver jag liksom inte mecka och skriva in massa uppgifter och hålla på igen. Det är färdigt. Dessutom kommer jag få 50 kronor rabatt på onlinepizza när jag betalar med Mastercard vid nästa tillfälle. Och det kan faktiskt ni också få. Om ni går in i beskrivningen här nedanför så finns det massa gosiga erbjudanden som bara ligger och väntar på er. Här kommer det pizza. Ja, varsågod. Stora och snälla som vänner är, förgyller ni min lilla värld. Utan er blir allt olidligt. Mastercard är snabbt och smidigt. Näst ut är Jonathan från Gustavsberg. Inte mindre än 11 personer tipsade om hans uselhet i köket. Och jag känner mig tvungen att se det med egna ögon. Hej, jag heter Jonathan Tengvall. Jag är 25 år gammal och jag är en av Sveriges sämsta hemmakockar. Jag tycker att det sammanfattar lite dig att du gör så här. När man ser dig på stan så tänker man han knäcker fingrar. Verkligen. Kan du försöka komma fram lite? Det känns som du backar ifrån mig. Här. Ja, inte så när. Jag är dålig på personliga sfärer. Är det så? Ja. Vad tänkte du äta till lunch idag? Nudlar med tonfisk. Man kokar vatten. Mm. Och så bara häller man i allt. Livsglädje i en påse. Först kryddorna. Tonfisk, hot sauce och så blandar man igen. Det luktar väldigt konstigt, Jonathan. Gör det? Var det gott? Mm. Ja, alltså, vet du vad? Det smakar helt okej. Okay, men det, gott var det inte. Nu, Jonathan, är det dags för dig att laga en rätt. Vad kan vi ha? Vad har man i en god mat? Jag har aldrig köpt mjöl i hela mitt liv. Har du inte? Nej, vanligt vetemjöl är där. Mm. Här är mer vetemjöl. Du står bara nu och pekar på saker som du inte ska ha. Klassiko. Extra jungfru. Det låter perverst nästan. Det gör det verkligen. Men det är ju inte perverst. Eller, va? Jonathan? Ja? Scenen är din. Alltså, kan vi bara få någon sorts helbild här på hur mycket pondus han saknar? 3 stycken. 3,5. 3,5. 1,5. Åt skedbatt. Hur gör man? Jag vet inte riktigt vad jag ska göra med den. Förutom att bara, nu är den toppen. Det får stå för dig, men du ska i alla fall kyla ner den här lite nu. Du vill göra köttfärssås. Ja. Vad åker vi nu? Curry. Varför har han i curry? Nej! Nej! Stopp! Men Jonathan, riktigt nu. Du tycker inte att det luktar lite för mycket curry? Det kan inte lukta för mycket curry. Det är Sveriges godaste doft. Vad skulle vi gå in med nu? Krossade tomat. Lime. Nej. Nej, man kan inte ha i limejuice i en köttfärssås. I vilket syfte? Jag förstår inte. Det smakar inte så mycket. Behöver mer curry. Nej, ja, nej. Kolla, har du sett det här? Att det bara är små knölar här uppe. Oj, jäklar. Så ska inte en axel se ut. Nej, inte på något sätt. Nej, så ser båda mina axlar ut. Varför visar han det här? Hur gör man? Det här förstår jag inte alls. Vad håller du på med? Jag lagar pasta ju. Nej, det gör du inte. Du lagar inte alls pasta. Det gör inte det. Är det så här det ska se ut verkligen? Det kan jag inte tänka mig. Blir det inget bra det här? Det är så kul att du så lätt får stress på slag också. Jag vet, det är stressat. Och sen ska det komma ut som pasta på andra sidan. Helt ärligt. Det här... Hur blev det så här? Det ser lite ut som en stickad tröja eller någonting. Skulle du på allvar försöka koka här? Det måste ju koka det, annars så blir det ju ingen mat. Det är nog pasta strängar liksom. Ja, visst är det. Är du lite imponerad av dig själv möjligen? Ja, men alltså, jag trodde aldrig att det skulle gå så här bra. Du trodde inte det? Nej, va? Nej. Jag har aldrig sett någon göra pasta så här dåligt. Någonsin. Aldrig. Han borde inte få vistas i ett kök. På riktigt. Okej, då kör vi. Vad tror du? Om maten? Nej, om det finansiella läget i Sverige. Mm, helt okej på båda. Det är mycket curry. Vissa skulle nog kunna säga att det är för mycket curry. Ja, men de vet ingenting om curry. Hur kan en människa tycka om curry så här mycket? Det är jättegott. Det kan ingen ta ifrån mig. Det kommer jag aldrig ta ifrån dig, utan att du gillar curry. Nej, det är omöjligt. Det är för starkt. Ja, det är väldigt starkt faktiskt.
Kan du tillstå att det är för starkt? Ja, det kan jag. Kan man säga att du har misslyckats? Det beror på vad målet var. Om det målet var att laga god mat. Absolut. Alltså, jag måste klamra mig fast i stolen. Mm. För att jag är så rädd. Rädd? Det är en känsla man inte ofta har när man äter. Att man blir rädd. Jonathan, jag är rädd. Du kanske kan skratta åt det, men det är så dåligt. Ja. Så att jag blir arg på dig. Säg ingen mer. Var bara tyst. Jag vill inte titta på dig. Jag vill inte höra dig prata. Vi vinkade adjö till Jonathan och begav oss till Norrköping där en tjej som heter Moa bor. Enligt tips från hennes bästa kompis Ebba är Moa förmodligen Sveriges sämsta hemmakock. Hej, jag heter Moa, jag är 23 år gammal och jag är en av Sveriges sämsta hemmakockar. Vad kan folk säga när de smakar din mat? Men, det är inte så många som äter min mat. Liksom. Ingen som vill ha. Nej, men jag tycker inte att jag är dålig. Det är kul att du har det här självförtroendet trots att ingen i din närhet vill smaka på din mat. Du har chans till upprättelse här. Mm. Det här är då någonting som jag brukar slänga ihop. Hur är konsistensen? Jättekonstigt. Ja. Det ska gå snabbt, effektivt och römma om och så blir det klart. Hur låter det då? Nu är du klar. Det här är typiskt mig också. Här ser man, det är rea. Hur mycket älskar du rea? Väldigt mycket. Och kolla här. Bra pris. Kan man ta så har man det hemma sen. Kolla, soltorkade tomater, halva priset. Feta ost, 2 för 35. Här får jag 5 kronor smakrabatt. Titta, så går man och spanar här, vet du. Så. 20, 10. Kolla här, ska jag visa dig. Här är rea-lådan. Det är svårt att slita sig för. Kolla här, du. Kolla i mig här. Så. Oj, det är så mycket rea. Så du måste hålla i dig. Hur fan gör man en halv äggula? Oj, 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 oj. Och sen så. Kommer den här fastna? Om jag är pastamaskinen nu. Det är så här de professionella kockarna står och känner. Nu är jag pastamaskin. Så drar man degen så över handen. Ja. Nu är det dags för då att göra såsen. Och har du säger jag till laxen som offrade sitt liv? Oj, mycket. Den här kan ju få mig rättfärdigad. Och förlåt om du inte blir så jävla god då. Det här är bara att lägga i. Ja, när man lägger ner så mycket fisk samtidigt i stekpannan så blir stekpannan kall. Och då så steker du inte laxen utan du börjar koka laxen. Oj, vad kul! Det här... Wow. Det kommer ju där! Tänk om jag vore så här glad varje gång jag gjorde pasta. Den är inte så jävla fin. Det kan jag inte säga. Jo, men vet du vad? Den ser ganska fin ut. Alltså jag har ändå aldrig sett en människa som utstrålar att hon inte kan någonting och att hon inte riktigt vet vad hon gör. Ändå ha så tur när hon lagar mat. Jag tyckte det var gott. Det är supergott. Det här var ju gott. Yes! Det är som att du har sprungit runt som en dåre här i Norrköping. Ja. Bara, jo, jag lagar god mat och ingen har trott på dig. Ja, lite så. Och nu får du upprättelse. Ja. Det var en jättegod pasta. Vad glad jag blir. Den stora skurken i sammanhanget. Det är ju den som tipsade om dig. Det är ju då min bästa kompis Ebba. Mm. Jag känner, jag är flyförbannad på Ebba just nu. Kan du få hit henne? Ebba måste ju höra ett och annat. Ja. Snälla, kan du inte bara skälla ut henne? Alltså jag smakade maten. Supergott! Det var ju inte det. Det här är ju inte här. Jo, det var det! Jättegottigt! Och jättegottigt! Jag har just motvisat dig. Det var supergod lax. Vilken härturen! Moa hade äntligen fått sin upprättelse och det var dags att bestämma en vinnare. Tanjas vedervärdiga pasta eller kökskatastrofen Jonathan. Så jag och Robert Aschberg gömde oss i en bil och gjorde oss redo för att konfrontera Sveriges sämsta hemmakock. Personen ska komma ut genom den röda ingången där borta. Okej, jag känner att pulsen har gått upp lite grann. Bra, det har min också. Vi sitter nu utanför personens arbetsplats och vakar över en ingång här. Är målet att personen ska sluta laga mat? Ja. Det är högst rimligt i ett så här allvarligt fall. Det finns alla skäl att sätta hårt mot hårt här. Jag har varit med om många. Vad du? Vad fan? Ja, där är det. Ska vara. Jonathan. Jonathan.
Du lagar inte någon vidare mat. Ja, nej, jag tycker jag är helt okej. Och sen har du gjort en köttfärs också. Ja. Med curry, och det kan man väl kanske experimentera med om man då inte gillar god mat. Ja, ja. Men du hade såna mängder i så att det blev fruktansvärt för de som skulle provsmaka. Ja, det var lite mycket curry kanske. Du får bestämma dig för, och jag vill att du gör det nu, att du aldrig mer ska laga mat. Aldrig mer laga mat. Du kan få bli en smörgås om du har någon vuxen med. Men jag kan väl... Kan jag bara få ha lite curry på mackan? Nej! Jo. Vad i helvete? Jo, det vill jag visst! Nej! Hallå! Stanna, Jonathan! Ja, Jonathan sprang. Han sprang för sitt liv. Han sprang för kung och fosterland. Han sprang för sin kärlek till curry. Och oj vad han sprang. Han sprang från mig, från Robert Aschberg, från insikten om att han är Sveriges sämsta hemmakock. Om ni någon gång känner oset från en currydoftande köttfärssås ska ni göra detsamma. Ni ska springa.